Då ska vi se hur Python jobbar med variabler och hur det fungerar och lite hur det kopplas till minnet också. För det måste man ihåg att allting vi jobbar med Python måste finnas i minnet på datorn på något sätt. Så vi börjar med att ta ett float-tal, ett decimaltal, och tilldela till variabel. Sen har vi ett heltal till en variabel. Och sen så vill vi ta de två variablerna och addera med varandra. Och ta det resultatet, tilldela till en variabel. Och sen så skriver vi ut det. Så då kollar vi på Python, exekvera den här koden. Vi börjar som vanligt, uppifrån och ner. Då har den sett att här vill vi göra en tilldelning, den kallar tilldelningsoperatorn. Så då går den till höger om den och försöker evaluera vad som finns där. Och nu har vi bara då ett värde, ett tal. Så man måste komma ihåg att detta som det står nu, det är ju bara en... Det finns ju bara skrivet i vår kod. Det är inget Python kan göra någonting med. Utan det är först när den finns i minnet som Python kan jobba med den. Vilket är då den gör härnäst. Då får vi en minnesadress. Och på den minnesadressen finns värdet 3,14. Så nu kan Python börja använda det. Och här hoppade vi lite snabbt till nästa rad. Men då ser vi också att vi fick upp en variabel här. Så nu för Python så har den sparat att variabeln i float har minnesadressen cd0 och på cd0 finns 3,14. Så vi kan säga att vi har en variabel som kopplas till en minnesadress och sen är det då vad som finns på den minnesadressen som är vårt värde. Och nästa rad gör vi samma sak, bara att vi har ett heltal istället. Vi lägger till den i minnet så Python kan använda den för exekveringen. Och så fick vi en ny variabel, en integer, som då refererar till minnesadressen adressen A50. Och på A50 finns värdet 6. Nästa rad så har vi då lika med tecken, tilldelning. Så då vet Python att okej, att höger med lika med tecknet, tilldelningsoperatorn, så ska det någonting ske och sen så ska variabeln desam referera till värdet som finns på högersidan. Och värdet som finns där, det ska jag då få fram genom att göra en operation. Ta av float plus en integer. Okej, då behöver vi kolla av float, vad det finns för värde där. Då är det en minnesadress som då är cd0, som är 3,14. Och en integer var minnesadressen A50, vilket var 6. Sen tar de två värdena som finns på de minnesadresserna och slår ihop det till ett nytt värde och så läggs det på minnesadressen BC0, vilket är här, vilket blir 9,14 då. Och så får vi en ny variabel som är desam som då refererar till minnesadressen BC0, vilket var 9,14. Så här nere då kan vi då återanvända värdet från desam. Så då gör vi en print. Så det ska skrivas ut här nere i min terminal. Eller mitt fönster. Så då har vi ett print statement. Print, det är ju en funktion. Funktioner kommer vi inte... Vi kommer utveckla egna senare. Men nu ser vi det bara som funktioner. Det är färdigskriven kod som vi kan återanvända. Så print, det är då en funktion som de som har gjort Python har utvecklat åt oss som kan användas för att skriva ut värden till terminalen så vi kan se vad som finns där. Och då återanvänder vi den koden. Så här kör den print och då har vi en parentes för den funktion. Så det som ligger inom funktionen, det är värdet som skickas. Det som ligger inom parentesen, det värdet skickas in till printkoden som den då ska skrivas ut. Och detta är då en variabel så då vill jag den minnesadress. BC0, vilket var den. Och så exekverar den hela det. Och då ser vi här nere så fick vi ut utskrift 9,14. Och ni är uppmärksamma, noterar att vi fick en ny minnesadress här.
här. Det är då för att hon avslutas programmet tvingar med kod. Men anledningen till att vi fick denna här och där är det none. Det är för att vi kommer kolla på det senare. Har det redan delvis redan gjort det, men det är så funktioner kan returnera nya värden. Så vi kan lägga kod i en funktion som gör en uträkning åt oss. Och sen ska vi säga till den att skicka tillbaka det värdet så vi kan återanvända det. Men print, det har inget returnvärde, utan det är bara till för att skriva ut någonting så vi kan se det, som här. Men då har Python ändå som default att det alltid returnerar någonting. Men om man då inte returnerar någonting specifikt så blir det none-värdet, så det kan vi bara ignorera. Bara ignorera den. Men här kan vi då se hur vi kan ta värden och lägga dem i variabel och återanvända dem. Så att vi slipper skriva 3,14 överallt, utan vi kan bara tillägga till en variabel och sen så låter vi variabeln referera till det här värdet och då kan vi använda det på flera ställen. Och så skriver vi ut det. Hoppas detta förtydligar lite hur saker fungerar. Hejdå!